Där! Här är Röjsvatten som dagens viloplats får bli. Väldigt fint. Bastun är på gång. Har tvättat lite kläder. Och så lite bad där. Jag fortsätter min vandring längs Nordlandsruta. Nu är jag i stugan Röjsvattnet. Och det är en plats som jag spanar på länge. Dels för att jag fått tips om den, men också för att den har bastu och så är den svårtillgänglig. Ungefär 3 dagar från väg ligger den. Så därför har jag planerat in en vilodag här. Jag har superdåligt med batteri och det var inga solceller här på Röjsvattnet. Så det blir inte så mycket filmat fram till nästa gång och ladda. Jag ska njuta här så länge. Fan vad fint det. Det måste vara att jag inte kan ladda några teknikprylar, men en sån här dag så är det här paradiset på jorden. Så på dag 9 och regnet står som spön i backen och så blåser det lite. Så här kommer väl den här dagen gå. En paus vid vindskyddet där. Det här vädret, alltså det kan ju regnande, det gör att jag tänker att det var den andra vägen det jag tänkt. Så nu går jag ner Gränsledaren. Och det var ju trevligt för att här fanns det vindskydd. De har skyltat. Mycket bättre markerat, väldigt trevligt. Den här blir ganska blött av fötterna. Och till och med dass. Hembakt bröd, eller nybakt bröd kanske jag säga. Och lite mjukost. Sitter här i vindskyddet. Kommer undan vinden och regnet. Kanske gick lite långt innan lunch. Ugglans dag idag. Fan. Väldigt kallt. Väldigt blött. Väldigt tidigt. Kunde gå med torra skor en timme ungefär. Sen kom det in både underifrån och ovanifrån. Så någon kilometer till ska det väl bli, tänker jag. Även om sovsäcken lockar ganska mycket. Lite ner i björkskogen, då kan man hitta de här markeringarna. Fina! Väldigt mycket mer lättgått på svensk sida. Det är fascinerande. Här var ju björk. Äter larven var i farten. Annars skulle det vara utslaget här. Som bara kala kvistar. Ett stycke rasad bro ger oss ett härligt vad.
oväntat vad. Och kanske också lite oväntat djupt. Det är nackdelen med... Det enda nackdelen med att vara kort. Jag brukar tycka att det är så bra att vara kort ibland. För man går i vika hopen och placerar den överallt. Men med vad? Då är det väldigt obehändigt att vara kort. Så den här gången nådde det upp på ovan knäna, upp på låren. Och då är det lite skönt, tycker jag, att gå sig varm. Försöka torka byxorna genom att gå. Och så gå så att man får lite blodcirkulation. Så det blir kanske en halvtimmes promenad till innan jag slår tältläger. En ny dag, dags för en ny kulinarisk upplevelse. Det verkar vara populärt med torkad kyckling, så att är man glutenintolerant det blir det ris och kyckling, vad jag tror. Men jag fick en liten lärdom, för att du vet, i de här matpåsarna där det står att man bara ska ha i vatten, där finner man ju på något annat. Do not eat. Kaos i hemmet. Regnet kom och spänningen är olidlig här inne. Svårt när man inte vet hur det ska se ut, men jag slog ju på rejält med vatten i alla fall. Jättekonstigt krydda. Ja. Som ingen ringer hem om det här. Det är ovanligt för mig i alla fall att ha så mycket brödkryddor i kycklingen. Smakar liksom tunnbröd. Och så är det någon, där man lagt i hela rosépepparkorn. Och det är ingen att ringa hem om. De petar jag bort. Det synd jag lite klen, annars hade man säkert gillat det, för det var lite starkt. Så det är väldigt... Jag sliter med motivationen att äta idag. Jag önskar att jag hade ett sudoku. Men det är en tugga och så får jag drömma om chokladen jag ska äta efteråt. Kan det inte vara så mycket mer än 12 eller 15 kilometer ner till Ritsem. Jag tycker att jag ska handla lite grann där. Det är väl det största stället jag passerar. Jag har egentligen mat kvar för kanske 4-5 dagar, men det är skönt att få på sig lite mer torr mat kanske. Och framförallt ska jag köpa någon färsk eller någon liten härlig middag tills ikväll. Jag sitter och huttrar. Jag skakar lite grann för det är lite kallt. Så jag sitter lite länge. Men jag känner också att jag måste vila. Jag undrar lite hur det kommer bli att komma ner till Ritsem. Tanken var ju aldrig att jag skulle komma dit ner. Men det kanske blir stressigt.
När man träffar en person varannan dag. Ja, det är inte många ute på leden. 2 tyskar är de enda personer som jag sett de senaste dagarna. Även om jag ser fram emot att fylla på matförrådet är livet nära naturen både höga toppar men också en hel del djupa dalar. Speciellt efter mycket regn och hård vind. Jag fattar inte, jag är så jävla slut. Man tycker kroppen borde vänjas eller någonting. Helt jävla under isen idag. Det var inte länge sedan jag hade en vilodag heller. Det känns som kroppen väger 10 000 kilo.